Camilla Grebe, en ynnest att ses igen. Hej Mikaela, jättekul att prata med dig igen. Det här visste vi inte när vi träffades på bokmässan i Helsingfors i fjol. Och du sa nyss då vi pratades vid att det var kanske så lika så bra. Det. Hur har ni det där i Stockholm idag? Nej men vi har det bra i Stockholm. Jag och min familj mår bra. Det är ju... Vi har haft ganska mycket sjukdomsfall i Sverige jämfört med vad ni har haft i Finland. Men det har lugnat ner sig under sommaren, men nu verkar det som det ökar igen. Men jag och min familj har i alla fall haft turen att få vara friska. Vi kommer att prata om boken Skuggjägaren som har blivit översatt till finska. På finska heter den Varjokuvat. Men jag kan inte låta bli att prata så pass mycket om den här pandemin. Som författare, hur har den här pandemin alltså påverkat dig och ditt sätt att arbeta? Eller är det helt piano och du fortsätter som tidigare? Jag tror att jag tillhör en yrkesgrupp som är ganska lite påverkad av den här. Om man tittar på mitt dagliga arbete som oftast går ut på att jag sitter ett antal timmar framför datorn hemma, så ser ju det precis likadant ut som det alltid har gjort. Sen har det ju varit så att alla resor har blivit inställda, alla bokmässor, och inte bara Helsingfors nu, utan alla som jag skulle ha åkt på utomlands har ställts in. Så att, det är väl den stora skillnaden. Men i övrigt så är jag inte jättepåverkad, skulle jag säga. Det är roligt att höra. Jag har lovat att jag ska översätta huvudpunkterna i den här intervjun till finska. Niin haluan todeta siis myöskin suomenkieliselle yleisölle, että tämä pandemia, joka tällä hetkellä velloo, niin ei ole hirveän paljon siis Camillaan työskentelyyn vaikuttanut. Hänhän on työntekijä, joka istuu useimmiten yksin kotona ja kirjoittaa tietokoneensa ääressä, mutta tietenkin ihan niin kuin Helsingin kirjamessutkin, niin kaikki ulkomailla tapahtuvat kirjamessut ja muut kirjoihin liittyvät matkat ovat peruuntuneet. Muuten Camilla kertoo, että hän itse ja koko perhe on ollut terve ja hyvä näin. Pandemiin, tror du att det är någonting som du kommer ta fasta på i din kommande bok eller kommande böcker? Nej, inte som jag ser nu i alla fall. Och visst var det någonting jag tänkte, men sen pratade jag med min förläggare som sa att de har fått så vansinnigt mycket pandemimanus inskickade till förlaget nu. Och folk kommer inte orka läsa så många böcker om pandemin. Så då tänkte jag att jag nog inte ska skriva om det. Eli kysyin, että tuleeko tämä pandemia näkymään Camillan tulevassa tai tulevissa kirjoissa, niin hän sanoi, että todennäköisesti ei, sillä hänenkin kustantamo on saanut jo tämän aikana niin paljon erilaisia käsikirjoituksia, joissa tämä pandemia näkyy, niin Camilla todella todennäköisesti siis jättää sen muille. Som jag sa tidigare så pratade vi senast om den finska översättningen av Dvalan, det vill säga Horros. Och då var du redan alltså beredd på att ge ut Skuggjägaren. Den var just på väg ut på svenska. Och det är ju bara att gratulera dig Camilla. Du har ju kammat bordet med den boken. Inte bara blev den utsedd till årets bästa svenska kriminalroman. Du har också fått glasnyckeln en andra gång. Du är den första kvinnan som har fått den två gånger. Och det är bara tre författare, du inräknad, som har fått nyckeln två gånger. Hur känns det nu? Men det är förstås fantastiskt roligt. Man kan ju ibland tänka att man kan inte tävla i litteratur och att det är inte så viktigt med priser, men det är ändå det, för det är på något sätt ett erkännande av allt det arbete man har lagt ner. Och det spelar roll som författare att få det erkännandet, och förhoppningsvis så finns det en annan läsare som upptäcker mina böcker också när de hör om priset. Så att det är enbart positivt naturligtvis och väldigt roligt, och jag är väldigt ärad. Sen är det ju också, tycker jag, bra att det här priset finns, för att det sätter fokus på genren, på spänningslitteratur, på deckare. Och det är en genre som ibland i den litterära världen är lite styvmoderligt behandlad.
det anses inte vara lika fint att skriva deckare som att skriva romaner. Och den här typen av priser är viktiga för att höja genrens status inom litteraturen också. Vi ska återkomma till ett epitet som jag har stött på i fråga om skuggjägaren. Men om vi backar så pass mycket så pratade vi redan i fjol om det att du var tidigare jobbade på andra sidan så att säga. Du jobbar för och lobbar för andra författare. Och nu är du alltså där, om man nämner en person som också har fått glasnyckeln 2 gånger, Stieg Larsson. Nu är du en av dem. Händer det att du ibland backar och tänker att oj, en sån resa? Ja, jo, men det gör jag ju. Och det har ju varit en resa. Och det har varit en resa som har tagit ganska lång tid. Närmare bestämt 10 år och 12 böcker. Så det var ju ingenting som hände direkt. Och det här är lite intressant, för jag tror att om man ska hålla på, om man ska vara författare, så måste man vara en person som älskar att skriva och berätta historier. Därför att om man inte är det kommer man ganska snart att tröttna. För det är inte så att det regnar liksom priser och pengar över en så fort man får sin första bok utgiven. Det händer ju ibland. Det hände inte mig. Det tog ganska lång tid för mig. Och jag har under åren jobbat hårt och jag har haft liksom 2 olika jobb för att kunna... Jag har haft mitt vanliga jobb och jag har haft skrivandet för att kunna försörja mig. Och sen har jag liksom successivt dragit ner på det andra jobbet. Och idag så skriver jag på heltid. Men det tog många år. Men det var det värt. Och jag hade ju, det var absolut ingen uppoffring. Eller det var inget lidande förenat med det. För att jag hade roligt hela tiden. Men jag tror att man måste ha den där kärleken till hantverket. För annars blir man liksom inte långvarig i den här branschen. Vi ska prata om långvarighet också, men först ska jag berätta också på finska, että tämä siis tällä hetkellä ajankohtainen kirja Varjokuvat on siis juuri myöskin saanut lasiavainpalkinnon. Se on siis silloin Pohjoismaiden paras tällainen dekkari. Ja tämä on siis 2. kerta, kun Kamilla sen saa, ja hän on ensimmäinen nainen, joka on saanut tämän lasiavaimen 2 kertaa, ja 2 kertaa ylipäänsä ovat tämän avaimen saaneet 3 kirjailijaa, josta siis Kamilla on 1. Men till Skuggjägaren, Varjokuvat som den heter på finska. Vill du kort för våra tittare och lyssnare berätta var du fick idén till den här boken? Ja, jag läste en bok som heter Jag försvinner i mörkret på svenska. I'll be gone in the dark heter den på engelska. Och den är skriven av en författare som hette Michelle McNamara, och hon drev en sån här true crime blogg i USA och skrev väldigt mycket om The Golden State Killer. Så den här boken handlar om jakten på The Golden State Killer. Och den här mannen då man jagar, han var våldtäktsman och seriemördare. Han var verksam i Kalifornien på 70-80-talet, och han greps helt nyligen. Det alltså handlar om en mördarjakt som har sträckt sig över väldigt lång tid. Och jag blev väldigt berörd när jag läste den här boken, därför att hon skriver om de här poliserna som jagade mannen, och de blev äldre och äldre och de blev pensionerade. Några dog och så kom det nya poliser och så blev de gamla och pensionerades och så vidare. Och det var någonting i det här som jag tyckte var väldigt starkt, och då fick jag idén att jag ville skriva en spänningsroman som sträckte sig över väldigt lång tid. Och väldigt snabbt så insåg jag att det öppnade upp för möjligheten att berätta om så mycket mer än bara själva mördarjakten, spänningshistorien. Så jag valde att skriva om kvinnliga poliser och att skildra de och deras yrkesliv från 40-talet fram till nutid. Och de jobbar då i Sverige. Så att det är liksom ett kort nedslag på 40-talet. Och sen så handlar det om Britt-Marie på 70-talet. Om Hanne på 80-talet. Och om Malin i nutid. Så det är liksom både en mördarhistoria. Jag vill att man ska kunna läsa det som en vanlig deckare om man vill. Men att det också ska liksom ge en massa kunskap och information om hur det har varit att jobba som kvinnlig polis i Sverige.
Eli tämä kirja lyhykäisyydessään suomeksi niin on ihan tavallinen dekkari, niin kuin Camilla sanoo, sarjamurhaajasta. Mutta aikajana on todella pitkä. Se alkaa jo 40-luvulla ja jatkuu tähän päivään asti. Ja siinä seurataan siis 4 naispuolista poliisia heidän työssään. Ja ajattelin lukea siitä pätkän. Ja kun mä läsin en liten bit ur din bok på finska, det är... Vi är på 70-talet och det är Britt-Marie som sitter på kontoret. 3 muuta rikosylikonstaapelia, Olsson, Svensson ja Pettersson, ovat kaikki keski-ikäisiä miehiä, jotka tuntuvat suhtautuvan Britt-Mariin ystävällisesti. Mutta Fagerberg, joka johtaa yksikköä rautaisin ottein, pitää heidät tiiviisti tutkintatyössä, joten Britt-Marie näkee heitä harvoin. Komisario ei enää käyttäydy avoimen ikävästi, vaan kohtelee Britt-Mariita hillityn välinpitämättömästi. Jos hän istuu huoneessaan, oven pielessä palaa lähes aina punainen valo sen merkiksi, että hän on varattu. Det här är alltså en skildring av Britt-Marie på kontoret och utvecklingen, alltså kvinnliga poliser i Sverige, är ju en hisnande historia. Var det polissystrar de kallades till en början? Ja, det var ju så att före 1958 så fick kvinnor inte bli poliser i Sverige. Jag vet inte vilket år motsvarande sak hände i Finland, men i Sverige var det 1958. Och då kunde kvinnor vara polissystrar och då jobbade man på en polisstation. Men man hanterade andra typer av ärenden. Man jobbade med barn, med sociala frågor. Man jobbade med kvinnliga brottslingar och brottsoffer. Det kunde vara prostituerade till exempel. Men man fick inte bli fullvärdig polis. Och den allra första polisen vi träffar i boken, hon heter ju Elsie Svens och hon är då polissyster. Till skillnad från dina tidigare böcker så krävde det här ju alltså oerhört mycket research av dig, i synnerhet den här liksom utvecklingen av kvinna inom den svenska polisen. Hur kändes det här relativt nya sättet för dig att researcha specifikt för en bok? Alltså, till en början var det nog ganska skrämmande, för jag är ju inte journalist i botten. Jag hade liksom inte det där, jag hade inte självförtroendet att jag skulle kunna klara av att ta reda på all den här faktan som faktiskt behövdes. Men jag började med att läsa böcker och jag läste avhandlingar. Och jag satt på Kungliga biblioteket och bläddrade igenom artiklar, gamla artiklar. Och jag kände bara att det här var en sån fantastisk historia så att den måste bara berättas. Och då kunde man se på de här artiklarna som kunde vara skrivna på 50-talet, 60-talet eller 70-talet. Vad man skrev om kvinnliga poliser då. Och det föll grovt räknat i 2 kategorier de här artiklarna. Antingen så innehöll de kritik mot kvinnliga poliser. Man ansåg inte att kvinnor kunde bli poliser. Man skrev att de kunde inte patrullera. Därför att om de var ute med sin manliga partner så skulle han behöva försvara sin kvinnliga poliskollega innan han kunde ingripa mot brottslingar. Och inte kunde de åka radiobil för då tyckte man att de kunde distrahera föraren så han skulle köra av vägen till exempel. Så antingen var det liksom negativa artiklar eller så var det artiklar som kommenterade deras utseende. Se så korta kjolar de har, de checkar nya poliserna. Så att, jag blev helt förskräckt. Jag kunde ibland se att de här artiklarna var skrivna kanske på 70-talet. Jag menar, då var jag barn och jag minns inte att samhällsandan var sådan, men tydligen var det det. Så att, till en början så det här med researchen så var det lite skrämmande, men sen blev jag liksom fast i det. Men ganska snart så insåg jag också att det kommer inte räcka det här med artiklarna. Det kommer inte räcka för att jag måste få detaljer, jag måste få kött och blod till historien. Och då hittade jag 3 kvinnliga poliser i olika åldrar. 2 av dem hade jag haft kontakt med tidigare. Så en tjej som heter Åsa som är i 40-årsåldern. Och så hade vi Eva som är ungefär 60 och sen Siv som är 76. Och sen intervjuade jag dem om deras polisliv. Och då fick jag de här spännande detaljerna som
Siv berättade att när de skjuttränade så stoppade hon tomhylsor i öronen till exempel, för de hade inga hörselkåpor. Eli Camilla kertoo tässä, että tätä kirjaa varten hän teki ihan eri tavalla tällaista taustatyötä ja uppoutui siis artikkeleihin ja myöskin haastatteli 3 poliisia, eri ikäisiä sellaisia. Var det svårt då att du hade så mycket fakta och så hade du ändå berättelsen om seriemördaren? Var det ett nytt sätt att försöka balansera fakta mot det du själv hittar på? Ja, det var det ju lite grann. Och jag tror att det ursprungliga manuset jag skrev blev väldigt faktatungt. Och det var väldigt mycket tidsreferenser, mat, musik, filmer och så vidare. Så att vi fick rensa lite bland det för att det inte skulle bli för mycket innan boken gavs ut. Och sen så har jag pratat med läsare. Några säger att de hade velat ha fler tidsreferenser för de tyckte om det. Och några hade velat ha mindre. Men det var ändå så att vi funderade ganska mycket över balansgången. Hur är den respons har du fått om man tittar alltså på läsare? Jo, men också kvinnor och män för den delen som nu jobbar inom polisen i efterhand. Om man bortser från de 3 poliser du pratar med. Ja, jag har fått brev från äldre damer som har jobbat som poliser och även en äldre dam som jobbade som polissyster som skrev att det var på pricken, precis så här var det. Och det var väldigt roligt för att det kanske jag inte trodde. Men jag tror att den genomsnittliga läsaren uppskattar själva brottshistorien ganska mycket och tycker att det är en spännande bok. Men så har man de här som verkligen tycker om att det är också en historisk skildring. Det har funnits några män. Min egen son till exempel som tycker att jag var lite taskig mot männen i boken. Min son sa så här, men mamma, det finns ju inte en enda sympatisk man i den här historien. Men det tycker jag att det finns faktiskt flera sympatiska män i historien. Och sen så är det ju också så att den här diskrimineringen som de här kvinnorna faktiskt upplever, och på väldigt olika sätt kan man väl säga, beroende på vilken tidsperiod det är. Den är inte alltid män som står för. Jag menar, i Malins fall, då Malin är den yngsta av de här kvinnorna, så är det ju en kvinnlig chef som är taskig mot henne. Mm. Så, och det är väl lite, det speglar väl min syn på det här med jämlikhet, att det handlar väldigt mycket om makt. Jag tror att vi som människor, vi utövar makt mot dem vi kan utöva makt mot. Och traditionellt sett har männen suttit på makten, inte minst inom det polisiära väsendet, men det betyder inte att inte kvinnor gör precis samma sak när de hamnar i en maktposition. Jag tror inte att vi är ett dugg bättre, om jag ska vara helt ärlig. Niin kysyy siis sitä, haluan selittää tämän minun naureskelun täällä, kun puhuttiin siitä, että Camilla on saanut paljon palautetta tästä kirjasta miehiltä ja naisilta, myöskin poliisissa toimineista. Ja hänen oma poikansa on siis sanonut, että äiti on hieman epäreilu miehiä kohtaan, koska kirjassa ei Camillan pojan mukaan ole yhtään hyvää miestä. Camilla on siitä eri mieltä. Du nämnde det tidigare, att den här liksom genren inte alltid kommer in i alla de finaste rummen. Och nu har du alltså i en kriminalroman gett en oerhört viktig skildring av kvinnans ställning. Specifikt ju inom poliskåren i Sverige, men också kvinnans liksom framsteg i arbetslivet överhuvudtaget. Och jag kunde inte låta bli att le, men jag vet inte om det var ett glatt leende då jag läste Aftonbladets rubricering av bokens recension. För den lät så här, en maffig bit underhållningsfeminism. Mm. Och är det här kanske just ett förhållningssätt till den genre som du skriver i? Att det är liksom feminism, jo, men underhållande feminism. Ja, men vet du vad? Jag känner så här,
Jag tycker inte det är så illa att få den stämpeln eller den... De får gärna kalla det för underhållningsfeminism. Jag vill att det ska vara underhållande. Feministiskt, tja, det fokuserar på kvinnor, men det... Egentligen, jag har ingen specifik agenda med den här boken. Jag har ingen politisk agenda, ingen feministisk agenda. Men jag ville försöka beskriva hur det hade varit. Och jag tycker att det, många av de saker som jag skriver om är helt sanna. Så att jag är nöjd. Bra. Sen älskar jag följande konstaterande av dig. Du fanns på pärmen till DN Kultur med rubriken "Använd gärna min bok som ett slagträ i debatten." Och så konstaterar du själv att sen då man har fyllt 50 så då behöver man inte hålla sitt ljus utan låga längre. Hur vill du att den ska användas i debatten? Just den artikeln handlade ju om husdjuret. Ja. Och där... Husdjuret handlar ju mycket om främlingsfientlighet och främlingsrädsla och så vidare. Och den här boken är ju en annan bok såklart, men visst skulle man, han skulle ha kunnat ställa samma fråga här och jag skulle ha svarat samma sak. Använd den som ett slagträ i debatten, absolut. Och jag står för allting som står i den här boken. Sen är det ju det är liksom en påhittad historia till 100%. Det är det ju. Niin keskustelimme tässä hieman siitä, että dekkarit eivät aina pääse näihin kauniimpiin salonkeihin ja tätä vastaan Camilla nyt ei kamppaile, mutta on myöskin todennut, että aina kun hänen kirjojaan voi käyttää esimerkiksi julkisessa keskustelussa, koskee se sitten joko muukalaisvihaa tai naisen asemaa yhteiskunnassa, niin hänen kirjojaan saa mielellään käyttää myöskin ihan tällaisissa oikeissa asioissa, kuin keskustellaan. Så jag har försökt läsa på, som man brukar säga, och älskar konstaterandet som jag hittar av dig, där du konstaterar att tidigare så jobbar du för att leva. Nu lever du för att jobba. Och du utvecklar det genom att säga att författaryrke är ett yrke där du åtminstone själv satsar på att leva ett långt liv. För det är ju inte alltid en kvinna, ju äldre hon blir, hon kan vara aktiv, jo, men kanske inte alltid så framgångsrik. Vill du öppna det här lite för mig? Ja, men jag tänker att jag har ett yrke som, om jag får vara frisk, så tillåter det mig att jobba väldigt länge. Och att jag också vill jobba väldigt länge. Det, för mig så är det inte så att jag ser fram emot någon sorts pension eller sådär. För att jag tycker att det är så roligt och det är så utvecklande och spännande det jag gör. Att jag vill inte sluta jobba. Och det är väl ett fantastiskt privilegium för... Det är väl väldigt få personer som har ett sånt jobb, tror jag, helt realistiskt. Jag har ju haft helt vanliga kontorsjobb innan och jag kände aldrig på det sättet då. Jag kan ju liksom också titta tillbaka till min släkt, att det här med att sitta och hålla på med någon form av självförverkligande, det kanske man kan kalla det, även om jag måste ju hela tiden se till att mina läsare vill läsa mina böcker, men ändå så är det ju så att jag får sitta och titta någonstans djupt inne i mig själv hela tiden. Att jag kan göra något sånt här, det är ju helt otroligt. Det finns ingen i min släkt som hade ens det valet. Jag menar, man var tvungen att jobba hårt för sitt uppehälle och man kunde inte ens studera. Jag fick studera och jag fick välja att göra en sån här sak och jag kunde också leva på det. Det är jag väldigt tacksam för. Jag skulle kunna sitta och prata med dig hur länge som helst, Camilla. Det är alltid lika roligt. Vi får prata om följande bok nästa gång vi träffas. Vår tid tar slut. Jag hoppas att du och din familj ska fortsatt hållas friska och vill än en gång gratulera dig för framgångarna med Skuggjägaren. Varmt tack, Camilla. Tack, Mikaela.